befinner vi oss på Järnrökerskolan i Lund. Varför jag tycker denna platsen är bra är för att både jag och mina kompisar är väldigt nära, samt att denna skolan är ganska avskilt, men det tar ändå inte så långt in att komma in till liksom innerstan. Här finns en mataffär ganska nära och en kebabkiosk, så om man är hungrig eller vill någonting att dricka så är det inte så långt bort. Varför jag tycker denna platsen är den bästa platsen att hänga på i Lund, för att jag är basketintresserad. Här finns ju två jättebra planer och en där borta, så det finns tre basketplaner. Samt att det finns flertal bänkar om man vill sitta och prata med kompisar. Och sen finns det en bänk där som är väldigt avskilt om man bara vill vara, sitta och snacka i lugn och ro. Det är varför jag tycker denna platsen är bra. I like this place right here. It's a park. It's a very big and open park. With a lot of different places and different things. I mostly just like sit around and talk with my friends. Just, we can sit here for hours. There are a lot of people around you, but it's not like they're suffocating you. You have space to talk. This is my favorite place in the city. I like it a lot because it's a very typical place from Lisbon. It doesn't have many people. And it's also very cozy, and it's great to have a snack or drink something in the afternoon with your friends and family. I like this kind of squares because I think they are very welcoming and they bring people together, and they are a great way, it's a great thing for the neighborhoods also, and it doesn't have any cars, it's just people, and I think that's very good. Jag gillar att vara mycket ute i naturen. Jag tycker om lekland, typ som turbo och sånt. Sen gillar jag också att åka utomlands. I skogen då tycker jag om... jag tycker om att klättra, bygga kojor, utforska nya ställen. Man får ju inte så här bara lekplatser som på lekland, utan man kan ju också leka lite ute i naturen istället för att vara hemma och spela dataspel. När jag får chansen, till exempel när det är sommarlov, då ska jag vara ute i naturen mer än att spela. Så. Este es mi lugar favorito, el patio vivo. Aquí juego con mis amigas a un juego que es el tiburón. Hay un tiburón que la lleva por aquí. Y nosotras tenemos que pasar de un lado a otro sin que nos toque. Y si nos toca, nos toca pillar con ella. Mi preferido, porque aquí hay muchos paus y puedo hacer todo lo que quiser. Y hay muchos y puedo fabricar muchas cabanas. Esta é a cabana que nós fazemos aqui. Olha a minha cabana tão gira. Eu fiz com os meus amigos. Na cidade devia haver mais espaços destes, porque para as pessoas fabricarem os seus brinquedos e não estarem sempre dentro de casa. Um dia eu vi essa rica, que é a minha favorita plaça, aqui no lilla quarteret. Det här är min första favoritplats som man kan göra trick på, till exempel detta. Min andra favorit är studsmattan! Alltså på parken i stadsparken i Uppsala så brukar jag träffa i bibliotek. Ibland jag brukar träffa mina kompisar. Ja, alltså i stadsparken är det en ställe där det är lugnt, man kan sitta och träffa. Så man känner sig säker, trygg, man känner sig trygg. Ja. Kan sitta och träffa varandra och prata. First of all, I want to go somewhere and when it has a big compound, and there when there is boys where they can pick from
football, and when girls have where they can dance all scene, and there when there is a swimming pool, I want security guards to be there, because if a thief comes to get some children from the compound, the security can come and we can catch them.